AFC. God morgon och välkommen ombord när du har kommit fram till din plats får vi be dig ta ett steg åt sidan så att de som väntar bakom dig kan komma förbi. Placera gärna ditt handbagage under stolen framför dig. Om du sitter på första raden eller någon annan, vi vill lägga upp all bagage och lösa föremål i bagagehyllan. Alla våra flygningar är